Hallå. Är Nikado Avokado vår tids Frans Kafka? Jag skulle vilja säga det. Och i den här videon förklarar jag varför. Förvandlingen. Så kan vi se vissa likheter. Tittar jag på baksidan här så beskrivs den här boken som Frans Kafkas berättelse, Förvandlingen, har kallats världslitteraturens bästa novell, och inledningsraderna är det kanske mest kända öppningsraderna som någonsin har skrivits. Och här kommer de då. När Gregor Samsa vaknade en morgon ur sina oroliga drömmar. Känner vi igen det där med drömmar? Kanske. Fann han sig liggande i sängen förvandlad till en jättelik insekt. Berättelsen fortsätter i samma underliga stämning då. Gregor försöker ta sig upp ur sängen. Han vill åka till sitt arbete, men det är förstås omöjligt. Och strax därefter upptäcker hans familj vad som hänt och reagerar med fasa och förskräckelse. Allt berättas sakligt och detaljerat. Berättelsen känns på samma gång mycket verklig och mycket overklig. Många har försökt tolka den och velat förklara vad egentligen den handlar om. Men Kafka lämnade inga sådana nycklar till sina verk. Jag tänkte faktiskt läsa den första sidan i boken Förvandlingen för att vi ska få lite känsla. När Gregor Samsa vaknade en morgon ur sina oroliga drömmar fann han sig liggande i sängen förvandlad till en jättelik insekt. Han låg på rygg, den var hård som pansar, och när han lyfte en aning på huvudet fick han se sin välvda, bruna mage, randad av bågformiga, hårda valkar. Täcket som nätt och jämnt låg kvar ovanpå honom var på väg att glida ner helt och hållet. Hans många ben, ynkligt tunna i jämförelse med hur stor han var i övrigt, flimrade hjälplöst framför ögonen på honom. Vad har hänt med mig? Tänkte han. Det var ingen dröm. Det känns relevant att göra en koppling mellan Nikado Avokado och Frans Kafka och specifikt då boken Förvandlingen. Eftersom att det finns så pass stora likheter mellan vilka tankar de här två konstnärliga verken väcker hos läsaren. Jag som beteendevetare och lärare i psykologi tänker med en gång på spegeljag, alltså begreppet spegeljaget. Eller på engelskan då, the looking glass self. Det här är egentligen ett sociologiskt begrepp som beskriver hur en persons självuppfattning kan utvecklas genom kontakt med andra människor, alltså sociala interaktioner. Och då hur det uppfattas av andra. Och det här blir då också att man utgår ifrån tanken att vi formar vår egen identitet genom att spegla oss i andras uppfattningar och reaktioner. Och här kan vi dela upp det egentligen i 3 stycken steg då. Hur vi tror att vi framstår för andra. Alltså vi föreställer oss hur vi ser ut genom andras ögon. Och det här blir ju spännande då om man finns på YouTube och blir tillgänglig för alla kommentarer och allas åsikter. Det påverkar ju spegeljaget. Men också hur vi tror att andra dömer oss. Så vi föreställer oss om hur andra dömer eller värderar den bilden de ser av oss. Och det kan handla om att vi tänker att andra ser oss som smarta, roliga, attraktiva eller då kanske motsatsen. Och den här bedömningen då, den är ju oftast subjektiv, alltså den utgår ifrån alla de här människorna som tittar, i fallet då med YouTube, som tittar på materialet, eller för dig och mig, vilka människor som finns runt omkring då som kan ge en sån här, ett spegelbild, alltså kan ge information om dig. Och
det här blir ju också lurigt då, för att det här kan ju då bli influerat av dels vår egen osäkerhet och kanske vad vi önskar, vilka förhoppningar vi har, hur vi ska upplevas av andra. Och slutligen så finns ju komponenten också då hur vi känner inför uppfattningen då, som andra kanske vi tror att andra har. Så där blir ju känslorna i fokus. Så hur känner vi som ett resultat av dessa föreställningar, hur vi tror att andra ser på oss? Om vi tror att andra ser positivt på oss, så kanske vi känner en stolthet, kanske till och med en självsäkerhet. Men om vi tror att de ser negativt på oss då kan vi känna skam, osäkerhet och tvivel. Och här blir egentligen också då, vi kan ha återigen en uppdelning av spegeljaget i 3 olika delar eller olika aspekter. Det kan röra oss på den här nivån med självmedvetenhet, alltså själva spegeljaget då är centralt för vår självmedvetenhet, och då innebär det att vi ständigt hela tiden går omkring och tänker på hur vi verkar för andra och hur det påverkar vår egen identitet. Men det har ju också då en social konstruktion, alltså självbilden, som inte enbart är individuell utan konstrueras genom just de här sociala interaktionerna. Genom att vi får information från varandra helt enkelt. Och vår förståelse av oss själva är då formad av de sociala sammanhangen vi ingår i. Och slutligen det sista då, de känslor som uppstår är då ett resultat av spegeljaget och hur det kan påverka vårt beteende, vilka beslut vi tar och hur vi interagerar med varandra. Och om någon ofta upplever att man kanske ses på ett negativt sätt, så kan man då börja undvika sociala situationer eller känna sig mindre värdefulla. Det som är så spännande det här då, det är att leka med spegeljaget genom att försöka måla upp en bild. Han kallar det själv för ett socialt experiment, det som han har genomgått. Och han säger ju sanningen hela vägen, vad han har tänkt att göra. Och han beskriver också alla hans tittare som ants, alltså myror. Precis som Kafka egentligen är inne på här med huvudpersonen Gregor Samsa. Gregor Samsa vaknar ju upp på morgonen och är en jättelik insekt. Här förstår ni kanske likheten i det hela här då. På något sätt så skulle man kunna tänka sig att Nikado Avocado kanske likt Frans Kafka här försöker styra en viss berättelse, och i det här fallet så kanske det är publiken som blir Gregor Samsa. 2 steps ahead. I am always 2 steps ahead. This has been the greatest social experiment for my entire life. It's alluring, it's compelling, it's gripping to observe all these unwell, disoriented beings roam the internet in search of stories, ideas, rivalries, where they feel encouraged and engaged, where they involve themselves with the stories and become a product of influence. Thirsty for a distraction from time unspent, spoiling their minds, yet stimulating them at the same time. It's brilliant, and it's dangerous. I feel as if I'm monitoring ants on an ant farm. One follows another, follows another, follows another. It's mesmerizing. It's spellbinding. All these little consumers, all of these lost and bored people. People consuming anything that they're told to consume. So I am the villain.
because I've made myself one. And you will continue to consume these stories about me year after year after year, for as long as I tell the internet that I am the villain. Stories that permeate and linger and infect the minds of the ants, influence the ants, brainwash the ants. You are the ants. Förvisso så blir ju han också en jättelik insekt i och med att han genomgår en förvandling. Han genom sitt material, sitt content, går ju upp i vikt och blir den här jättelika insekten som har problem att röra på sig, som blir väldigt osäker och kanske det syns ju att det finns många känslor och det finns ju också ett ifrågasättande kring sin identitet och att han inte kan fortsätta på det sättet som han gör. Det är väl jättespännande. Men sen kommer vi till det här intressanta då att det blir ju på något sätt att den här spegeljaget som han försöker bygga upp, som han skapar genom sitt material, vi får en bild av Nikado Avocado som vi tror stämmer. Att han fortfarande är väldigt överviktig och många kanske är oroliga för honom och funderar kring hur länge kommer han fortsätta att ha sin hälsa. Och det som är så spännande är att han gör ju en förvandling också då utan att publiken vet om det här. Han gör en förvandling tillbaks igen och blir av med all sin övervikt. Och det är det som är så spännande då, att han lyckas hålla det dolt för alla, all publik om man säger så, alla tittare, och dyker upp alldeles plötsligt igen. Det här får ju såklart alla, eller väldigt många, att bli nyfikna och fundera kring vad är det egentligen som är verkligt. Vad kan man lita på egentligen? Och det är det här som gör att jag ser honom som en modern Franz Kafka. Han använder sig av YouTube som är ju en väldigt stor plattform för att nå många människor. Och har vi många människor så har vi den här möjligheten att dels för sig själv då få väldigt mycket information om sin egen identitet. Och vi kanske skapar en bild genom spegeljaget om hur vi själva är. Men Nikado Avocado leker ju med oss här eftersom han styr uppfattningen om honom, verkar det som. Så den här bilden som vi har av honom verkar ju inte stämma. Så det här spegeljaget som Nikado Avocado har lekt med på något sätt, han styr lite grann vilken uppfattning som publiken, tittarna, har om honom. Och det är ju ganska häftigt att kunna fortsätta lägga upp material där han behåller det här spegeljaget som han har lyckats skapa, om man säger så, i 2 år, och att man har så mycket förinspelat material då för att kunna behålla det här. Medan han under den tiden faktiskt förändrar sitt beteende och går ner all övervikt och bara kan dyka upp då efter 2 år och säga det här just att ni har varit med i ett socialt experiment. Det blir ju väldigt mycket Kafka-känsla i det här och är oerhört spännande, och han har ju skapat internethistoria med det här på ett sätt, att kunna leka egentligen med tittarna och deras uppfattning om honom. Han har kunnat styra spegeljaget på det perspektivet. Han har kunnat styra tankar, åsikter, eller har han kunnat det? Det är ju det också som väcker massa tankar. Det finns ju ingen säkerhet kring någonting gällande Nikado Avocado just nu. Och det är det som skapar den här Kafka-känslan då. Går jag tillbaka till boken igen och tittar där,
så beskrivs Franz Kafka som att han var en tysktalande jude i Prag som arbetade som försäkringstjänsteman på dagarna och skrev berättelser på nätterna. Han var ingen berömd författare medan han levde. Större delen av hans produktion publiceras först efter hans död. Men med tiden har hans verk kommit att tillhöra de mest omtalade författarskapen i den moderna litteraturen. Själva namnet Kafka har blivit ett begrepp. Även de som inte läst hans böcker kan tala om en Kafka-artad stämning och Kafka-liknande miljöer. Och det undanglidande och svårgripbara förteelser som hans berättelse brukar handla om har kommit att uppfattas som träffande vardagsbeskrivningar. Det är väl precis så här jag känner också. Att det är en väldigt Kafka-artad stämning och Kafka-liknande miljö som Nikada Avokado har kunnat bygga upp genom att han har kontrollerat egentligen spegeljaget. Han har styrt vad vi, publiken, tittarna, kan tänkas ha för bild av hur han själv uppfattar sin egen identitet. Alltså ni hör ju bara jag säger det här. Det finns ju så många nivåer på det här. Och det är det som gör att det kommer göra så oerhört många videos kring Nikada Avokado många år framöver. Och jag tror fler än jag kommer göra kopplingen till Franz Kafka. Just för den här Kafka-artade stämningen som finns runt omkring honom. Ja, jag ville bara prata lite grann om det här. Det kändes viktigt att få ut det ganska snabbt nu, precis när Nikada Avokado har släppt den här förvandlingen. Kommentera gärna i kommentarerna nedan. Vad tänker du kring det här? Ser du likheter mellan Kafka och Nikada Avokado? Vilka tankar väcker det hos dig? Vi fortsätter diskussionen där nere. Tack för att du tittar och ha en fortsatt fin dag. Hej då!